5 november, då har regionfullmäktige sitt första sammanträde efter valet. Då är det socialdemokrater, kristdemokrater och centerpartister som leder och region den här mandatperioden. Och det är ju nytt. 25 är helt nya av de 71 i fullmäktige. Många olika ärenden, men de två viktigaste tycker jag på listan, det är upphandlingspolicyn som handlar om att handla med schyssta villkor. Och det andra, det är kulturplanen som ska kompletteras och göra några justeringar på. Så att det är två viktiga ärenden. Sen blir det spännande att se hur de nya finner sig till rätta.